Jag är pappa till två barn. Min ex Belladonna 6 och hennes syster Leon Tass. De heter Rhiannon och Kiri. Rhiannon är döpt efter Rihanna, Bellas favoritartist. Kiri är döpt efter min mor, Karin Johansson. Rhiannon är ett balesiskt namn för väldigt drottning. Kiri är ett japanskt ord för ett väsen som är ibland mellan drake, häst och hund. De är några år gamla, jag tror nu 5-7 år ungefär. Och bor med Gabriella till Johansson ute på landsbygden. Jag har aldrig träffat mina barn. Så jag ligger bara ihop pusselbitar som det lilla jag vet. Deras hela namn är Gabriella Bejvel Kirin Grace och Rhiannon Habibi Angelin Johansson. Jag träffade en psykolog för länge sedan som jag nämnde till att jag skulle förbättra känslan mot att bara vara rädd för att ha ångest och att ha ångest. Nu har jag både känslor och ångest. Kanske försvinner känslorna om ett tag. Jag vrider och vänder mig medan demonerna tycker i hela mitt väsen. Och ringarna på min sida försöker rätta mig. En av dessa ringar vet jag inte det riktiga namnet på. Går upp i sötningen Aljekta. Jag dömde aldrig heller. Jag har inte pratat så vitt sedan 00-talet. Jag trodde vi skilde som uvän och som ovänner. Men hon har tänkt mycket på mig sedan dess. Påverkat min konst, musik och konst. Jag tänker ofta att jag ska sluta helt med konsten och musiken. Kanske poesin också och bara skriva. Skriva historier. Men är inte det till ultimatum? Min mor Karin har vi värt sedan lång tid tillbaka och hon tycker om skolan. Som Bella är en arachnid-sentient being från planeten Lillis så spelar det ingen roll, det önskar jag henne bara ännu mer. Bella sa en gång att jag påminner mycket om hennes pappa. Han går under smeknamnet Dom, för han har så många personligheter. Kanske i motsats till mig kan han kontrollera dem, men han spelar också på hästar som pappa och farfar. Och pappas familj gjorde och min pappa var otrolig, så det säger jag inte. Jag har en otrolig familj. Men när jag blev ihop med Bella blev den större. Jag är stolt över allt och alla i hela världen. Och jag förlåter dem. Men jag glömmer aldrig. Det är för att jag ska kunna göra konstmusik på just i historien. Och andra människor och händelser. Hej, jag heter Thomas Emma Johansson Jonsson. Ja, jag synger en helstigande led från min morsida och en ekgrad från min morfars sida. Det finns mycket mer att lära, mycket lång tid. Här är en berättelse till de som lyssnar. Ta hand om er, ta hand om träden, ta hand om björderna och tomtarna som bor i varje träd. Varje buske, i varje ogräs, ta hand om trollen som bor under varje stig. De är snälla på sitt vis. Du är snäll på ditt vis, även om du är det. Det tycker inte jag. Ta hand om sig, ta hand om varandra på ert vis. Jag gör det på mitt vis. Det är det enda man kan göra.